Sommaren 2002, VSK på plats nere i Blekinge för bortamatch mot Mjällby på Strandvallen. Mjällby anfall och Daniel Nilsson petar in 1-0 efter en målvaktsretur av Oskar Wahlström. Inspark Mjällby. Mjällby vinner kampen på mittfältet, spelar ut på vänsterkanten och efter ett fint tillbakaspel så krutar Mattias Rosén in 2-0-ledningen för Mjällby via Oskar Wahlströms händer. VSK låg alltså under med 2-0 i paus. Hörna i andra halvlek. Inspel. Peter Larsson reducerar med sin vänsterfot. Och VSK är med i denna match igen. VSK i nytt anfall. Bollen spelas fint in i mitten. Thomas Andersson vrider bort sin back, krutar bollen i det bortre hörnet och VSK kvitterar ställningen 2-2. Här kommer VSK i ett fint, fint anfall. Bollen på högerkanten spelas ut via en kross på vänsterkanten och efter ett perfekt inlägg så möter Thomas Andersson bollen och VSK har vänt denna match och vinner med 3-2.